applås! Bra! Varsågod! Nu! Varsågod till det svåra! Nu blir det gott! Varsågod till det nu har vi... Häxan flyger. Sen kör vi kvasten. Piska på den lite grann så att den... Och så... Vänta, kolla på Johan nu bara. Och så nynna, eller låter det samma melodi va? Ja, vi kör det. Fiskpinnepudding.